Jag kommer ner, 5 minuter. Det räcker inte med polen. Jag kommer ner, 5 minuter. De missar tjänste, morgonträning. Imorgon du måste ha 2 ägg till frukost, då blir det perfekt med musklerna. Ja, nu ska Dominic träna lite här på hotellet. Jag kan finnas. Gör sakta. Sakta ner, sakta upp. Då spänns det bäst. Tre efter. En. Räkna. Två. Tre. Räkna. Ta sol i räkna. En. Räkna då. Sju. Fyrtio. Det var bra. Det var inte så jättesnygg armhävning. Bra, ta sol i. Perfekt. Okej, check till båda. Perfekt träning idag. Imorgon om ni äter 2 ägg och tränar, ni kommer få fullt med muskler. Ja, super.